Dort. Ett. Två. Kör. Utifrån nummer 7 Song Lane, invändigt nummer 1 Clipping Pandora. Galopp från start för 4 Navajo Ghost Dance, galopp också för nummer 3 Sister Stephanie. Leder gör nummer 1 Clipping Pandora, närmast följd av nummer 7 Song Lane och diskvalificerad nummer 4 Navajo Ghost Dance, Adrian Colgini. Nummer 1, Clipping Pandora, före 7 Song Lane och 5 Even Steven. Fjärde häst är nummer 6, Feel the Rush. Och sedan nummer 8, Reef Snapper. 500 meter, 1.20.0. 1, Clipping Pandora i ledning. I rygg 7 Song Lane. Utvändigt är nummer 5, Even Steven. Fjärde häst är nummer 6, Feel the Rush. Femte nummer 8, Reef Snapper. Nummer 1, Clipping Pandora i ledningen med nummer 7, Song Lane i rygg. Första häst i andra spår, nummer 5, Even Steven. Fjärde häst, nummer 6, Feel the Rush. Sedan har det blivit en liten lucka ner till nummer 8, Reef Snapper. Samtidigt som hästarna når 1000 meter på 1.20.6. Sista varvet börjar med 1, Clipping Pandora och 5, Even Steven där framme. Följd av nummer 7, Song Lane och 6, Feel the Rush. Lucka till 8, Reef Snapper. 850 meter till mål. 1, Clipping Pandora i ledning. Följs i rygg av 7 Song Lane. Första häst i andra spår nummer 5, Even Steven. Fjärde häst i 6, Feel the Rush. Mitt på sista bortre långsidan så närmar sig 5, Even Steven ledande. 1, Clipping Pandora kommer upp på utsidan. Där bakom då nummer 7 Song Lane och nummer 6, Feel the Rush. Så har nummer 5, Even Steven, tagit över ledningen mitt i sista sväng. Jagas nu om nummer 6, Feel the Rush. Det handlar om nummer 5, Even Steven och 6, Feel the Rush. Nästan strax kommer in på upploppet. 5, Even Steven med 6, Feel the Rush på utsidan. Nummer 5, Even Steven invändigt. Nummer 6, Feel the Rush på utsidan. Sida vid sida, 5 Even Steven, 6 Feel the Rush. 5 Even Steven invändigt, 6 Feel the Rush på utsidan och kommer sida vid sida sista biten in mot mål. Men det blir 5 Even Steven. Tisdagskvällen på Jägersro inleds med seger för Even Steven, tränad och körd av Joakim Lövgren. Grattis! Tack så mycket! Första frågan får ändå bli nu hur det är där ute. De har kämpat med banan här hela eftermiddagen och ja, det har inte varit så lätt tror jag. Nej, det har det inte och de kämpar fortfarande och jag tror det kommer bli bättre och bättre med tanke på det såg ut för en timme och två sedan. Så att, det är lite ojämnt just nu. Det är, vissa sträckor är bra, vissa sträckor kommer det någon håla, någon svacka och så. Det är lite skillnad också från innerspåret och så utåt då, va? Så att jag tror att det kommer bli bättre under kvällen. Mm. Och Even Steven, det var en bra inledning på karriären. Verkligen. Han ställdes på prov från start. Spår 5 är inte lätt. Han var lite ivrig när springsprocessen kom. Men han var med på noterna och visste vad vi, eller ville göra rätt helt enkelt. Så att jättefin häst att tävla med och jag vill inte släppa av han. Det var lite ojämnhet i sista sväng så då hjälpte han lite grann där. Men sen sista 50 metrarna då såg jag bara till så att vi kontra tillbaka. Så att det var en fin häst att tävla med. Hur lyder historien bakom den här? Jag kan den inte helt och hållet. Han har varit hos oss i 3 månader. Och han måste ju ha varit lovande för han kvalar ju på en bra tid som tvååring. Han har en väldigt fin familj. Hans syskon har ju gått jättebra. Så att det finns ju förväntningar på honom också naturligtvis. Men så här finns man var idag har han inte varit i träningen så det var en riktigt tävlingshäst. Kvällen börjar strålande och det ser ju spännande ut i övrigt också. Många fina hästar från stallet ute ikväll. Mm. Oscarella är nästa. Han är ju tjeck.
Lurigt nu med bakspår på den här banan. Vi får se hur han grejer det. Men annars är han ju, känns fin i värmningen. Och sen har jag Star Leonardo då från innerspåret. Det kanske är bästa spåret nu idag, vi får se. Och sen så har jag ju Nanny McPhee i lärlingsloppet. Tyler Mitchell kör henne. Vart det stakalopp sist, men kan bättre än så, det vet vi. Och sen har jag en nyförvärv som heter Mr. Swish som vi ska prova med idag också och se vad han står för. Spännande. Grattis till det här så länge. Tack så. Joakim Lövgren har inlett kvällen. Han har gjort det tillsammans med Even Steven.